Okej, okay. Det här är Ayhan vi kallar till Dori. Det betyder att vi har samma hand. Goddag, goddag. Precis. Och det här, det är Jackan vi kallar till Dori. Det innebär att vi står spegel. Om man tar spegel så blir det så här. Nu ska vi köra Ayhan vi kallar till Dori. Ja, precis, Ayhan vi kallar till Dori. Och tekniken IQ. Vi gör det så här. Vi tittar i handflatan. Vi lägger på handen på personens hand. Ta ett steg in. Nu lägger vi på er hand på armbågen. Och så sätter vi ner. Okej, jag visar igen. Ja. Ja, precis. Det är jättebra. Här. Vi tittar oss i handflatan. Lägger på handen här. Lider in och då lägger samtidigt på handen på armbågen. Och så sätter vi oss. Och här nu. Nu vinklar Linnea huvudet ditåt. För att hon vinklar huvudet ditåt. Och då kan jag råka trampa på det om jag ska gå fram och göra en fastlåsning här. Vilket vi ska göra sen om vi kommer. Jag hör det. Vi glader. Men det behöver ni inte tänka på så mycket nu. Men det är jättebra att du tänkte på det. Ni lägger huvudet över. Eller den här armen så att den blir rak här. Och så sätter ni på två händer på den. Och då är den slut.